Nej, jättekul att träffa grabbarna för en gångs skull. Och, kul att vara igång. Hur var det bara att känna på nivån där ute då? Ja, nej men det var väl, satt väl lite flygresa i benen på allihopa. Så det var väl, det var en bra träning att få jobba ur flygresan ur benen. Så nej, det var kul. Jag antar att du har längtat efter det här? Ja, det har jag väl gjort. Det är ju tredje gången gilt nu som man... Så du har väl fått ta vara på chansen nu då. Ja, nu är det här. Vad har du för förväntningar på den här veckan då? Nej, först och främst ska det blir skitkul och ja, men som jag sa, träffa grabbarna och se, ja, men se Finland. Jag har aldrig varit i Finland och det ska bli en rolig vecka med bra matcher. Och, ja. Berätta lite mer om säsongen i Modo och hur den har varit för dig fram till nu. Ja, man började med en skada så jag var tillbaka. Slutet av augusti, nej september, mitten av september. Så det är klart det var tufft från början, men jag tycker jag börjar komma in i det nu mer och mer. Och laget som i sig har vi börjat sutsa till vårat spel och vi har ju 9 raka vinster nu och hoppas på 10 raka nu helgen när det är derby på hemmaplan. Nej, men det är en väldigt spelskicklig back, fantastisk skåkare. Jag tycker han någonstans sen han slog igenom i Modo i fjol så tycker jag han har varit bra hela tiden när man har följt honom. Jag har ju försökt att ta ut han 2 gånger tidigare och han har lämnat återbud båda gångerna på grund av skador. Så att jag sa det åt han nu den här gången att nu får vi försöka göra tredje gången gilt. Så att det är första gången han är med. Han är ju landslagsdebutant och det är lite häftigt. Liksom. Men samtidigt så är det ju så det är lite grann idag. De här spelarna som poppar upp, det spelar ingen roll vilken bakgrund de har eller var de kommer ifrån. Utan det är det de presterar här och nu som är det viktiga. Jag tycker han har ju varit en av Modos absolut bästa spelare så att det är självklart han ska vara här. Unikt med en kille som är med för första gången på sista landslagslägret innan ett JVM. Man har aldrig varit med i något landslag från 16 och uppåt. Nej, det så kan det vara. Jag kan inte uttala mig om de tidigare åren hur nära han har varit. Och det är klart, jag menar, många av de här spelarna som vi följer har vi följt länge. Och vi har ju lister på dem och skattar dem och rankar dem och scoutar dem. Liksom. Så att många ligger ju i pipen och sen just det här att när de väl tar klivet ut och blir uttagna. Men som sagt, jag tycker han var uttagen redan i februari för att åka med första gången. Men då blev han skadad och även i somras då blev han skadad. Men som sagt, ska bli spännande att följa den här. Du är med här nu då på sista turneringen inför JVM och hur ser du på den kampen då att försöka slå dig in i den slutgiltiga truppen? Nej, men det är klart det är tufft. Det är bara att kolla på backarna vart de har blivit valda i draften. Men alla har väl en chans och ja, det är klart jag måste jobba hårt varje dag för att kunna ta den. Hur många av de här killarna känner du sedan tidigare? Nej, det är några stycken. Vi, på Combine var det någon som flög över och nej, men några stycken känner jag. Berätta lite grann om vad du är för typ av spelare och vad du vill bidra med här. Oj. Nej, men jag tycker jag är väl en tvåvägsback. Gillar att följa med anfall. Gillar att vara kreativ där ute och skapa mycket chanser framåt. Och bidra framåt helt enkelt. Montén har ju satt i backpar med Simon Lundmark här. Och hur ser du på att lira med honom? Nej, men det tycker jag. Nu har vi bara tränat en träning med en skön kille. Och, nej, men vi surrar på ganska bra där ute tycker jag. Det blir en ganska kul vecka det här va? Ja, det blir mycket kul. Se fram emot den här.